bara. False alarm. Det här är det bästa i hela spelet. Introt. Ja, det som kommer nu. Var beredd. Ja! Jag tror jag fick hjärtattack. Jag måste gå och byta kalsonger. Fjärilsfäktan. En fjärils lätta vinklar. Fjärilsfjärtar. Kan leda till en förödande orkan. Jag kollar på kursen. Oh my. Hörru, tog du mitt glas nu? Oj. Din lilla. Jag tycker det är äckligt att de är håriga. Fjärilar? Ja. Vart är de håriga? De är håriga, det är flugor också och spindlar. Alla insekter är håriga. Även vi är håriga. Mm, men det är äckligare på insekter. Menar du den där? I mitten. I mitten? I mitten. Själva kroppen? Han är hårig i mitten. Välj dina handlingar väl. Don't tell me what to do, fucking game of the fuck. Oh, it's snoring. Det är bara Gud som har mjäll. Den där har jag hört om. Ja. Okej, nu måste vi vara tysta för nu ska de prata och hålla på. This is the important story. Yeah. That's the boogeyman. Oh my god, I can't believe you actually did this. Don't you guys think this is a little bit wrong? Come on, come on. She deserves it. And it's not her fault that she has a huge crush on my hair. I've been making the moves on him. I'm just looking. Oh my god, hon så fan old ut i ansiktet. Prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man. Jag är inte någons man. Whatever you... Vad den säger, älskling. Oh my. Hon måste okay, she doesn't wear a bra. Hannah! Alltså, hur gamla är de? Mike? It's Hannah. Så jävla creepy står det i rummet. Mycket gameplay. Alltså shit, vilket party de har haft. Det ser ut som någon från Call of Duty. Did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh. Ooh. Now it's your time to play. See. So, what are you doing? Ganska fräscht ut. Eller hus. Bortsett från att alla sover. Och att det är mörkt och det är damm överallt. Ja, det är jättedammigt. Det är kanske snöflingor. Det är damm. Det är mjäll. Yeah. Någon behöver använda en hel kjoldus. Handledning. Vad är det här? Gregg. Glägg är det väl? Glögg. Glögg. Gragg. Glägg. Jösses brorsan. Ja, ja. Once again, brother, you've outdone us all. Hon bara, ja. Okej. Okay. Det är inte ens hennes brorsa. Hon är inte ens bjuden på festen. Hannah, you look so damn hot in that shirt, but I bet you're even hotter out of it. Come to the guest room at 2 a.m. Winky face Mike XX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 
syster. Jag älskar att hon pratar med han som är som en död. Creepy han är.
Maybe we should start with... Ska vi strula lite rakt på sak? Nice move. Hon bara, okej. Jag tar av mig min... Jag tar med min skjorta nu. Är han med på det här? Han är jättemed på det. Ja. Oh my god. She's taking your shirt off. What? Oh my god. Filmar också. Så jävla tråkigt. This is MTV. You've been pranked. Du överstyr. Hon tog inte ens av sig tröjan. Han står kvar och filmar. Ni är svin. Ni är svin. Vet ni det? Hanna. Han börjar filma de andra i rummet. Han bara, ska det bli någon porrfilm eller... Han springer ut. Oh, handledning. Vi ser här. Du hittar det andra. Hittar de andra ska hitta vi göra. Han sover ju. Han är helt död. Fuck that guy. There's someone outside. What the hell? Vad är det? Hannah! Ooh, Hannah. What's going on? Where's my sister going? It's fine. She just can't take a joke. It was just a prank, Han. What did you do? We just messed around, Beth. It wasn't serious. You jerks! Så det är ju som att han typ spottar på henne. Mm. So, should we go after her? Va? Han... You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike. Okej. Jag skulle vara arg på han som filmade. Jag skulle vara arg på alla. Nu, kolla här. Kolla nu mina knapptryckningar. Nu blir det gameplay för att skriker om det. Ja. Snabb. Helt klart. Gotta go fast. Skynda dig. What was that? Följ ljud. Va? Jul. Julen. Ljud. Jag kan inte jag kan inte bestämma mig. Följ ljud. Jag vill följa fotsteg. Nej, följ ljuden. Okej då. Det var onödigt, jag tog den snabba vägen för det tog så lång tid att jag lika gärna kunde ta en sån. Vadå? Det tog lång tid. Damn it, Hannah. Where are you? Kolla, men där var hon ju. Jag sa ju det. Det är bäst. Följ fotsteg. Ja, hon fan, hon sprang ju där. vad är det svåra liksom? Såg jag henne. Försök, det var smidigt. Har hon redan hoppat eller? Jag måste ta en selfie. Skynda! Instagram, hashtag letar min syster. Hur var man går fort också, ska jag säga. Åh, fågeljävlar. Måste ha en bra bakgrund. Fanns det ut som om hon kör blixten på sig själv? Hon gör ju, hon ska ta en selfie. Here's the good lie. Oj, vad tryckte jag någonstans? Hon är ärlig. Hon är fåfäng. Ooh. Men nu går jag ju tillbaka. Hallå. Nej, måste ju ska gå framåt. Men hur sprintar man? Går det att gå fort? Sprintar? Men jag vill gå fort. Det går inte att gå fort, eller? Men då kommer det att ta en evighet. Nej. Jag trodde det här var Sonic vi spelade. Oh my god. Vad är det bästa jag varit med om? Nu, kolla, tack. Håll in för att gå snabbare än precis. Hallå, hallå. Hallå. Det är så fult med svenska undertexter. Mm. Fast det är bra för oss som inte kan engelska. Ja, för mig också. Ett totem! Are we gonna die? Oh fuck. Oh hell no. Jag ska tomba. Jag lägger tillbaka den. That doesn't look good. Oj, det där var konstigt. Where did you go? Hanna! What the fuck? En drake! Shit, I got a... Good thing I got my cell phone, I need to record this! What? Där chillar hon. Hannah! Varför hon satsar? Gud, måste vara i här. Men jag halkar. I'm such an idiot! Gör ni? So dumb! Uh-oh. Hannah, back.
Alltså, hade ni inte sprungit ut så hade ingen hänt, okej? Aj, aj, aj. Hon fick säkert jättemycket stickor i fingrarna när hon tog emot sig. Åh, oh, nej! Anders, drop her cell phone! Då måste ju ta en... Måste ju ta en selfie innan. Ja, hon måste ju filma mördaren och skicka till polisen. Skicka till efterlys. Har ni sett den här mannen? She got a nice nail though. Uh-oh. What should I do? En jävla drake. Det Skyrim. Hold on. Oj. Vad läskigt. Han bara, ta min hand. Släpp taget. Ta. Jag släpper henne. Släpp taget. Okej. Okay. Vad elakt. I'm sorry. Precis som de visade i videon vi såg nyss. Ja. Oh my god. Du hade rätt. Så släpper henne bara. I'm sorry, I gotta go with this guy. Analytiken. Okej. Okay. Who is that? Dr. I. Aj. Dr. Hill. Peter fucking stormar. Alltså jag förstår inte, är det han som är rösten? Och ansiktet. Är det hans ansikte? Mm. Varför? Därför att han är en känd skådespelare. Nu måste vi lyssna på vad han säger. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this. I want you to remember this as you play. Is this a game? Every single choice will affect your fate, the fate of those around you. The game is self-aware, it's a game. So, you have committed to commence with this game. This is significant. And I want to help you see it through. Sometimes these things can be a little scary, even terrifying. But I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get. Kanske så här var lite läskigt. All right. We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side. Nej, det är läskigt. Tell me what you feel about it. It's essential that you answer. Tror du vi skulle göra ett pussel? Get the most out of this experience. Helt säkert. Hallå? Kan jag få göra? Okej. Okay. Så jag har handskar alltså. Jag undrar om jag är en tjej med kille. Okay, fågelskrämma. That is all creepy. Kakashi. So, how did that picture make you feel? Remember be Vad fick den dig att känna? Vad gör den? Glad. Blir du glad? Ja. How för att shit make you happy? Fågelskrämma är Kakashi på japanska och Kakashi är med Naruto och Naruto gör mig glad, så den gör mig glad. Oh my god. Snacka om långsint. Långsint? Vad säger man? Kortsint. Nej, långsint är att jag typ är arg. Och över saker länge. Ja. Den är... Fan att det inte står... Jag har ju redan beskrivit. Jag antar att det är... Det borde finnas som en... Kakakokategori. Kakakikuki. Den är fridfull. Kakashiguri. Ska vi se vad han säger här om det? Oj, det var, det var viktigt. Det var intressant. Jävla. Interesting. Would it make you happy to spend the whole week here? Alone. Vadå ensam? Kakashi är ju där, så jag är inte ensam. What if I told you that this cottage av Kakashi? Jag bryr mig inte! Jo, tjena! Level-headed. Ditt svar, ja. Helt nöjd, alltså. Vad har han för planer? I wonder what it is that does lie to you. Inget! Jag är inte rädd för något. Sorry. Okej, då får du veta det nästa gång då. Investigate that.
Exakt, det var det jag skulle säga. Nästa gång. Next time. Nu ska han ställa sig i solsken och få dricka sin kaffe. Är det inte te då? Det är nog kaffe.